Ja dopo la fala. Ja, jag vet inte. Kan vara lite större faktiskt. Jag körde efter båten. Trolla lite, så att, som det heter. Ja, lite segt där. Brukar vara lite... Kan vara lite större då. Och sen en liten rackare. Vi får väl se vad som händer här. Jävla dimma i alla fall. Och väldigt segt. Inte mycket till... Lusningar den här eller? Det kan vara ganska stor faktiskt. Det börjar kännas lite nu när han kommer lite närmare. Nämligen. Ja, kanske. Jag hade ju ganska mycket lina ute så. Ja, vem vet. Det kan vara lite större modell. Vi får se. Borde komma upp här. Ja, jag tror att det här är en ganska fin det här faktiskt. Ja, nu börjar... Oj, oj, oj. Jag tror att vi har en ganska fin på här. Det här är ganska fin. Nej, dra åt helvete. Åk inte jävla beteslås upp igen. Vad fan? Det är ju sanslöst. Han rätar beteslåsen för mig. Men det är väl själva fan. Va? Titta. Vad är det här? Nu måste jag byta beteslås tror jag. De här var inte bra. Shit. Det där var en större gädda alltså. Helvete också. Ah, nya tag.